Every nigga is a star. Think about it, they know. Why they copy every single thing that we do? Men börjar såhär, varför jag kan vara lite såhär nonchalant med allt annat, det är för att jag har väldigt låga förväntningar på alla andra etniciteter. Jag förväntar mig inget från dem, jag vill inte ha något från dem. Men jag blir irriterad på är andra afrikaner, svarta. För att jag förväntar mig mer och vi bör en dag, om vi är så mycket klagomål över hur andra kulturer bemöter oss, åtminstone vi borde vara starka till ett minimum. Ett exempel till det är, jag försökte starta ett vaktbolag. Och vi lyckades. Vi var bara svarta vakter, bara svarta DJs, bara svarta arrangörer. Jag har aldrig sett det. Och vi satt där, vi äter middag eller mat efter festen är över. Vi har typ byggt hos, vi brukar inte se det här, det är bra att vi håller ihop. Hela den grejen varade en månad. Mm. Den här ska inte betala, den här ska inte göra den här. Den här tjafsar. Och det blir, du visste om dumheter. Mm. Och du visste bara argument av över nothing. Och hela tiden jag tänker, det här är business. Kan vi bete oss som business people? För att när vi tjafsar, alla andra dömer oss redan. Och alla andra ser bara att vi kan inte organisera oss. Och jag får mig nästan att tänka dumheter av att, vet du vad, maybe these white people are better. För åtminstone de kan göra sitt jobb och få det gjort. De kan lägga saker åt sidan. Varför kan inte vi? Och jag blir bara jättefrustrerad. Jag vet att vi kan, men it's time. Det där känner jag också så här, jag håller med dig 100%. För jag känner också så här att det är att man har någon slags liten så här agg mot varandra som är så här djupt inrotad, som vi inte vet vart det kommer ifrån. Jag tänker så här, black women amongst black women. Jag har varit i situationer där jag är med svarta kvinnor och de kollar på mig som att jag, alltså så här, som att jag inte ska vara där. Eller som att jag är typ inte passa in, och det kan bero på olika grejer. Det kan bero på typ att för att jag alltså har annorlunda stil, vilket jag själv inte tycker att jag har, men det är liksom inte den typiska svarta tjejens stilen. Men det betyder också att vi måste inse själva att vi are a lot of different, alltså black comes in different shapes and forms or whatever liksom. Man kan vara rockare och vara svart typ så. Men jag vet inte, jag känner också så här att den grejen med att det är, vi har liksom lite agg mot varandra. Vi är lite så här, men man vill typ vara den enda svarta eller den enda bästa svarta, eller typ så här, man vill na-na-na, någonting sånt. Känner ni andra igen er? Ja, framförallt så tror jag också att vi begränsar oss alldeles för många gånger. Jag själv vet offer av att jag brukar säga det här, och jag brukar alltid checka mig själv efter jag har sagt också, det är black people don't do this. Ja, typ såhär, jag vet, det kan vara skiing. Allmänna, ja. Something's black people don't do. Men du vet såhär, varför ska vi begränsa oss själva? Du vet, det kan vara sån dum grej som att åka skidor. Mm. Alltså, black people don't do this, it's white people thing. Exakt. Och du vet såhär, varför har det blivit en sån grej? Och ta det till något ställe där Sam och jag diskuterar det här väldigt ofta. Vi är oftast, om man ser till exempel araber, du tog upp det innan, att de startar businesses. Det, vet vad det är fyra bröder som går ihop och krigar tillsammans. Och stöttar och bygger upp det. Alla har fått vara sitt hus. Vi börjar med han och vi avslutar med han. Exakt. Vi gör inte det på samma sätt. Jag har ett exempel där. Mitt ex, hon var libanes. Och alla de bor i stan. Och jag bara, hur lyckades ni? Du vet, allihop, alla med fyra systrar. Och de var så här, nej men vi prioriterade. Hon först, hon är äldst. Vi kommer jobba. Vi har ju samlat pengar. Och vi kommer lägga ihop det. Hon kan köpa ett lägenhet in i stan. Sen till nästa syster. Mm. Så de var klara innan 30. Allihopa bor in i stan. Och det är som att det är så här, men de bestämde sig. Vi ska göra det här. Och det finns ingen shortcuts. Allt som dyker upp, det dyker upp. Men det här ska bli gjort. Och det är där vi saknar. Jag föreslog det till någon svart. Jag bara, varför lägger inte bara ihop det? De bara, va? Nej. Jag kan inte lita på honom. Han kommer säkert gå ut och festa. Han kommer inte ge mig pengar. Det här också skillnad. Jag vet inte. Jag har upplevt också att vi har en community där de hjälper varandra inte med ekonomiskt. Pengar. Men problemet är att vi inte investerar i oss själva här. Vi skickar pengarna tillbaka till Afrika. Så mycket pengar. Mm. Alltså, jag vill säga också, alltså, så här, typ, vet du, det är intressant att höra så, alltså, från Habbers folk. För alla butiker i hela stan, det är bara Habbershör som har dem. Så det är intressant att vi är så skeptiska alltså, mot så här. Det är väldigt för uppenbarligen vissa bättre än andra på entreprenörer. Hur många gambianska restauranger har ni sett i stan? Det är många gambianer finns i Stockholm? Jag har sett en kenyansk. Ja, exakt. Den som kom nu.
Så men jag tycker bara att det är lite för kritiska. Alltså, så här. Men jag tror det handlar också om invandring. Men vet du vad problemet är? Det är inte att det inte finns. Det är att de inte hjälper varandra att öppna fler. Ja, men hur många indiska restauranger skulle det finnas i Stockholm? Syrianer. Jag har tagit upp det här förra gången. Allt inte syrians. Det finns ingen syrian, syriansk mat. Ingen vet, men de har sushi. De har pizzerier. De har kiosker. Det är allt inom deras familj. Men de gör bara olika saker. Det är samma precis. Bara för att vi är Habers och vi är nu. Vi kan starta vilken butik som helst. Bror, min mamma gör god arabisk mat än araber. Nej, men gud. Varför skulle vi inte kunna öppna en arabisk restaurang? Men varför är det så då? Alltså jag funderar på, alltså jag tänker på så här, invandringen kom sent hit, bababam. Men jag känner, är det så för att alltså, svarta personer har drabbats mest av, alltså mycket av det här slaverigrejerna? För vi är fortfarande hjärntvättade. Tyska kultur också, för liksom araber också har problem, här, men det är still doing it. Men är det är också lite, för jag tänkte på det du sa, liksom att svarta kvinnor mot varandra. Jag tänker också, liksom, vad är grunden till det? Är det också det här tystnadskulturen av att det är någon som tar plats? Och då blir folk så här, oh my god, de tar plats. Ja. Och då vill de inte stötta det, då blir de snarare vi får inte göra så, vi ska vara tysta, vi ska vara typ den grejen. Och är det någon som gör det så pratar de skit om hela bakom. Exakt, det är det. Men det är lite som i Hollywood. Det fanns här x antal svarta roller, typ flera år sedan. Och det fanns x antal svarta skådespelare. Så alla de slog som samma roll. Så det är så här, och vi alla kan inte äta, så en kan bara äta, så jag måste vara först dit. Och jag måste backstab och jag måste det här. Istället för att inse att vi kan göra någonting tillsammans, vilket de inser nu. Alltså vi menar nu i så arbetsmarknaden, business... I allt. Okej. Okay. Egentligen i allt. För vet du, om inte jag kan prata med dig på min vardag, hur fan ska jag starta business med dig? Om vi ska tjafsa lite bagatell saker och det ska bli huge things och det ska vara drama och det ska vara skvaller. Sådär, kan jag lägga all den energi och starta någonting? För mig nu, vi har ju startat ganska mycket saker. Projekt och företag och så vidare. För oss, den gemensamma tråden är, det handlar inte om mig. Nej. Det handlar om mina barn och barnbarn. Jag kan slita. Jag kan behöver inte sova. Idag, jag har inte sovit. Det är någonting du säger som jag alltid uppskattar. Och det är att vi måste skilja mellan privat och business. Och det är det många gånger när black people startar business med varandra, det är att de inte kan separera de här två sakerna. Jag och du kan sköta våra projekt och kanske inte hålla med varandra, men klockan slår 16:00 och så är vi fortfarande vänner. Hey, bro, kom, låt oss gå och ha något att äta utan att det blir intriger. Är det black people eller är det everyone? Det känns, målar vi nu, gör vi en liten grej där vi säger att anledningen black people inte kan ha businesses är för att de inte kommer överens, eller är det för att det är Det skiljer sig olika grupper uppenbarligen. Ja, alltså, verkligen. Nigerianer är nog de mest riktiga. Om du åker till England finns massa nigerianska butiker som du har lite mer kultur. Men jag vill också säga att det här är en grej som är väldigt centralt bara i Sverige. Åker du till Frankrike, England, tar vi. Det är det jag menar med invandring. Det handlar om invandring också. Jag måste bara bryta in. Somalier har en av de värsta liksom, names to them när det kommer till att det är bidragstagare etc. etc. Men det är en stor gåta som svenska regeringen fortfarande sitter med, att somalier är bland de mest driftigaste invandrargrupper i alla andra länder som de kommer till. I England är de bland de mest driftigaste, i Kenya som är grannlandet där de är några miljoner, där är de alltså känt som de mest driftiga när det kommer till entreprenörskap, studier etc. Så då frågar man sig, vad är skillnaden mellan dessa länder och Sverige? Till exempel, vi pratade lite om syrianer och att det är inte som att många syrianer öppnar en restaurang för liksom syrisk mat, utan de kan öppna ett café, en pizzeria etc. etc. Hur skulle det se som en somalisk familj bakade eran pizza? Ska de aldrig göra? Skulle... Varför då? Nej, jag vet inte. Alltså, jag känner lite att... Jag tycker man är lite så här hard-headed. Typ. Och det är så här, varför ska jag laga någon annans ställning? Ja, det är det. Vi har stått med. Jag ska laga som bostad. Jag ska göra allt det där. Men vi behöver också emancipate. Alltså, vi behöver också emancipate och globalize like in our mindly. Alltså, börja åka till Åre och åka skidor. Alltså, förstår du, köpa landställe. Alltså, vi behöver också göra sånt där. Jag måste förtydliga det här. Om vi ska Somalia till exempel. Ja.
ni har det bästa italienska köket i världen. Ja. Ni vet bara inte om att ni har ett italienskt kök. Ja. Ni tror det är somalisk mat, men det är italienskt kök. Men det är för att vi gav dem the spice. Ja, exakt! Så varför inte öppna en italiensk restaurang, även om det är somaliskt? Smakarna finns. Ja. Nej, men exakt. Alltså, det finns, absolut. Alltså, jag ser att det finns möjligheter, självklart. Men jag tror också att det är många som är väldigt ståndpunktiga som inte kommer göra det. Är vi för stolta? Jag tror att det är det. Jag tror vi är ett jättestolt folk. Alltså, det måste vi säga. Alltså, det finns ju gränser. Men är det bättre att sitta hemma och inte ha något jobb? Ja, alltså, och du är stolt. Alltså ingen i min släkt är så här arbetslös eller går på A-kassa. Och sen alltså jag, när jag växte upp, många av mina somaliska kompisar, ingen av dem var det heller. Men de älskade att prata om de här somalierna i Tensta, Rinkeby, och de bara satt och fick bidrag. Så jag fick ju en bild om att väldigt många somalier gör det liksom. Sen, alltså, och sen går du till universitetet och ser faktiskt den största gruppen. Jag tror att det är väldigt många somalier som inte lyfts fram heller. Det finns ju många entreprenörer, det finns många som har skapat mycket saker för sig själva, för sina familjer, många som har utbildning. Min mamma var färdigutbildad läkare innan hon kom till Sverige, men hennes diplom funkar inte här. Så hon var tvungen att göra om hela grejen, samtidigt som hon jobbade och tog hand om 5 barn. Och pappa reste över hela världen för att ha politiskt inval, liksom. Och bara det liksom, att hon kämpade så hårt. Hon bara, nej men jag ska ha mitt yrke. Och hon bara, jag ska jobba med det, varför har jag gått en utbildning när jag inte får... Gör det en gång till. Och det finns de här driftiga som inte lyfts fram. Och sen så blir det så här, vi behöver inte ha restauranger. Eller, vet du, eller vi behöver inte göra sådana saker som syns, som plisar andra på det sättet. Alltså grejen är också att om jag jämför med andra länder som typ så här, i Kanada är Somalia jätteframgångsrika. Men det är också för att Kanada har inte samma typ av asylinvandring som Sverige har. Det är också typ så här, det finns fler läkare i... nigerianska läkare i USA än i Nigeria typ. Men det är för att de tar in de som redan är väldigt bildade liksom. Men i Sverige har vi bara tagit in liksom, asylinvandring. Då blir det ju folk som är väldigt så här, inte har de bästa förutsättningarna för att lyckas. Så jag tycker att det är svårt att jämföra olika länders bättre invandring liksom. Absolut. Men också, det är lite som du säger att normen ska vara en helt annan. Det är jättevanligt att vi får höra det. En grabb, en somalier gör någonting, ja men det är de här somalierna. Det blir direkt negativt, alla klumpas samman. Men när någon positiv gör någonting, då är det individen. Då är det individen. Det är inte hela gruppen. Nej. Det är som, jag har hört dig säga det någon gång, det är som när Zlatan gör mål för landslaget, då är han svensk. Men när han gör något dåligt, då är han Ibrahimovic. De byter till med namn på honom. Till och med. Till och med på samma individ, tänk dig. Men hur ska det här, alltså hur ska det lösa då? Alltså inte hur ska det lösa... Men hur ska vi då gå framåt? För jag känner så här att i Sverige definitivt har med invandring att göra. Och vi behöver lite med så ekonomiskt kapital. We need rich black families in this country. Nej, so we can see them. Jag tror vi behöver mentorskap. Jag tror det. Vad sa du? Jag tror vi behöver mentorskap. Mm. Vi måste hitta någonstans. Varför de här araberna lyckas med sina businesses. Det är för att de har någon att se upp till som har en business. De vet hur det ska gå till, de behöver, om de har frågor. Det vet vi också, vi har också businesses. Inte på samma jag sätt. Tror black people know how to do business. Ja, ingen lär oss. Men ingen lär jag oss tror det, vi har ju businesses, vadå, det finns ju businesses i Afrika. Förstår du vad jag menar? Det finns ju exempel nu, om jag går tillbaka till mig nu, hur jag lärde mig hantera min ekonomi. Det var att när du tjänar pengar, du ska spara så att du överlever, resten ska du skicka till Afrika. Så det här är hur jag har lärt mig att hantera mina pengar. En samma svensk grabb i min ålder har fått lära sig att du sparar de här pengarna, de här kan du leka för och de här ska du investera. Men det är därför jag tycker att vi måste lära oss hur man ska spara pengar och be people with money. Men det är det vi säger, mentorskap. Det är det jag säger, vi behöver mentorskap, någon som lär oss att hantera våra pengar, investera dem här. Vi behöver lära oss att investera här. Har inte ni lärt er, har inte berättat föräldrar pratar ju mycket. Alla ringer ju varandra. Alla känner alla i sin community. Har inte ni någon som, men typ, så här, som din mamma, när hon sitter och pratar med sina kompisar, då berättar jag om sina barn. Så visst är det alltid, säger man, men hallå, han eller hon är ju bra på ekonomi. Så här, hör över till den. Det finns ju dem. Det vill säga, det finns de med utbildning. Det finns de som har utvecklats långt som man kan höra av sig. Men alltså, jag måste säga, när de diskussionerna uppstår, så handlar det mer om att engagera den personen i den somaliska föreningen som ska bygga ett sjukhus i Somalia. Och vad har jag för någonting att kunna sätta emot, att tävla mot ett sjukhus i Somalia? Ja. Hur ska jag säga till mamma, investera inte dina pengar i det här sjukhuset. Investera de här pengarna tillsammans med mig i den här lägenheten.
Hur går det ihop? Förstår ni? Typ? Nej, jag fattar. Jag fattar vad du menar. Jag ska förklara för dig för att vikten av att du har byggt det här sjukhuset eller att du har varit en del av att du har byggt det här sjukhuset väger mer för våra föräldrar i namn och rykte än att du har investerat och köpt en lägenhet som gör att du kan... Men tror du inte också att det betyder ännu mer för dem just för att det är i den lilla byn som de kommer ifrån? Exakt. Och inte bara liksom... De lyfter upp sig själva. Ibland det behöver inte vara en byggnad. Jag vet, för att är det sant att du var fastlad i Liberia? Eller inte i Liberia, det är... Libyen. Och du vet, med slaveriet. Vet du hur många släktingar jag som har varit där? Vet du hur många av min morsa har knackat min dörr och säger till mig att jag behöver pengar just nu? För någon håller på att dö idag. Inte om en stund, det är några år. Idag, nu. De ska ta hans lever. De kan inte tänka långsiktigt. Och det är sådana... Så jag förstår vart det här kommer ifrån. Men, och så vi har inte riktigt fått lära oss de här sakerna. Och hur kan du säga, men jag vill ha lägenheten i stan. Men jag vill leva.